gå hit så jag inte har solen i ögonen. Här, ta den då. Ta den då. Bambi på halis. Kom här då. Mimi, här. Det här låtbaskar. Kolla på han studsar och hoppar. För jag kan spela in 3 timmar och 52 minuter, 54 minuter till. För han kan gå och spela in